att tänka efter före, planera. Och då är det viktigt att man planerar. Planera trakten utifrån avverkningsperspektivet. En av de stora utmaningarna just nu i svensk skogsbruk, det är markskadorna i samband med avverkning. Milda vintrar, höga krav på lönsamhet och jämna virkesflöden ställer enormt stora krav på avverkningsorganisationerna. Samtidigt har trycket från samhället ökat och kraven på att undvika det här har blivit mycket högre de senaste tiden. Av det skälet så har Skogforsk idag samlat maskinförare, entreprenörer och avverkningsplanerare här strax norr om Arlanda för att diskutera det här och lära av varandra. Att helt enkelt hitta de goda exemplen och sen sprida det här vidare ut i branschen. Sammantaget är bilden att vi klarar inte det här. Och de som hävdar det, de har ju faktiskt rätt. Någon slags best practice finns ju naturligtvis i branschen. Här och där på olika bolag och olika aktörer så finns det någon som har kommit på något som är bra och som man kan dela med sig av. Och det är egentligen det som det här handlar om. Det är en övning från doer till doer. Vi ska lära av varandra och vi ska vara väldigt öppna med smarta idéer som vi har för att det tjänar hela branschen på. När det går galet, vad beror det oftast på i skogsbruket enligt dina erfarenheter? Ja, det är väl dålig planering. Den är ju A och O när man ska starta ett sånt här skifte. Det är ju planering både från en som har planerat och någon som ska köra. Att vi har tid att gå ut och kolla vad svårigheterna är och hur vi ska lösa dem. Ja, alltså, från mitt perspektiv så är det nog just det här faktiskt. Att prata med varandra, utbyta erfarenheter. Vi har haft en del jättelyckade entreprenörsträffar internt. Så jag tror att det är den här dagen jättebra för att lyfta frågan och dela goda exempel. När maskinerna kommer dit, ta en timme, en och en halv timme och gå ut och kolla över så alla i lag är överens om ungefär hur man ska köra. Och sen har man ett metod nu då, som vi har, som är rätt metod då, som vi utgår ifrån. Och sen kör vi efter den och öppnar skiften med basvägar och sen grotar vi emellan. Ja, det är ju basvägar på bästa möjliga bärighet, smarta avlägg, korta basvägar, hellre flera basvägar, flera korta än en lång. Riktigt god detaljplanering och att förarna också är på hugget och tänker till i precis alla lägen. Ja, det är att vi måste prata samma språk. Jag som planerar måste förmedla intrycken från en sån här traktor så att avverkaren förstår vad jag menar. Han ska kunna titta i traktdirektiv och titta på kartskissen och förstå precis hur han ska lägga upp det här. Det här är ju en ganska liten grupp ändå. Hur säkerställer ni att det här kommer ut till resten av skogsbruket? Det var tvunget att vara en liten grupp just för att alla ska komma till tal så för att det ska bli intensivt. Men nästa steg är det här nu är det här första dagen när vi startar ett nätverk. Det är att de här blir en slags ambassadörer på sina respektive företag. Så att här har vi en kanal direkt ut nu då för en större spridning. Så det blir som ringarna på vattnet är det tänkt.